Men ja, vi ska till Pia kanske. Nej, eller du ska Jonathan. Fan inte. Eller ja, inte Tom. Vi kommer stanta. Ja, stanta. Och med BMX. Bennys BMX. Och här är Tom. Tom, som är cool. Eller han är grym. Men cool. Men vi ska ändå, vi ska till Pia. Och sånt. Ska vi inte? Jo, det ska vi, Tom. Det är jag. Okej, men hallå, du kan föra med oss bara. Så. Nej, okej, okay, men vi sticker till Pia i alla fall. Men Tom, han... Men Tom, du vet där att det finns... Kan det finnas ett bra BMX-ställe som man kan köra? Ja, får jag låna din BMX? Ja, du kan få köra med den. Han ska inne och handlar. Ja, alltså då, Tom, inte nu. Ja, men alltså... Jaha, det var Tom. Hallå, men hur fan ska vi... Vi måste åka dit då. Ska du köra ner? Ja, vänta. Japp, vi ska till Pio och allt. Så. Vad gör du? Vad gör Tom? Åh, helvete, vi tar en koja. Helvete, vi tar en koja. Ett övergen koja. Den är väldigt snygg. Ja, men vi kör den. Ja, men vänta, jag måste hämta min... Men vi cyklar. Inte jag kan inte. Nej, men vi ses där nere då. Ja, skrädd cykel. Men då sticker jag till Benny och väntar på det. Ja, men då sticker vi till Pia. Och Tom hämtar sin cykel hemma hos mig. Jag kör på vägen här. Ja, kör det. Och ja. Jag rekommenderar att köra ut utan hjälp. Alltså, det går inte jättebra. Vad heter det? Ja, vi ska gärna följa mig på Instagram. Han är faktiskt privat, så han vill gärna. Så han vill inte att någon ska följa honom, men ändå. Jag har till och med, jag har redan folk som följer mig. Men jag Benny kommer snart. Japp, men vad heter det? Japp. Alltså, japp. Det är gott. Äter du? Ska jag det? Och så ska vi titta lite på stunt och sånt som Tom och de gör. Och sånt. Men det kommer bli en jätterolig vlogg och allt. Ja, nu tar jag en liten stund och gå, men det är shit. Vadå? Vadå? Nej, fan, jag kan inte. Vi testar bara. Nej, det går inte. Jag får inte. Nej, det kommer inte bli bra. Så. Kommer tappa den här. Kommer. Han kommer snabbt bakom. Kommer han. Tom! Han kommer bakom. Kommer snart. Han kommer snart. Ja, han vill möta om det blir små. Ja. Tom kommer snart. Ja, vad ska jag säga mer om den här bloggen då? Yes. Vad ska vi ens? Just det, Pia. Hur många promenader har du hållit? Jag har inte fått några. Jag kommer få. Har du inga? Men jag ska få. Har du någon? Ja. Jag har två promenader. Bra. Men jag har slutat. Så att en har slutat och kollat mig. Eller en har slutat promenera på mig. Så att jag har slutat. Jag skrev till mig. Jag gjorde en video. Jag slutar med YouTube. Tack vad är det då? Ja, Benny. Men jag vet inte. De borde fortfarande sluta. Och vad heter det? Alltså det är så jäkla varmt tycker jag. Så eftersom skolan var asvarmt. Och sånt. Vad heter det? Ja. Så också att alltså, det är jättefint väder tycker jag. Och nu kommer Tom! Nej! Här är Tom! Är det lite mörkt? Vi går igenom en tunnel. Om ni undrar. Där blir det eko. Helvete! Men Tom, kommer du? Tom!
kan köra runt bara. Okej. Undans. Ja. Va? Det är hjälm. Men jag ska inte göra en så många. Jag vet. Jag ska bara filma. Filma inte någon. Magnus. Jag vet inte. Jag vet ej. Ja. Hallå, vi kan inte. Varför? Kamera. Kartan. Va? Du kan inte få. Men vad heter det? På vad? Hallå, vi kan inte. Jag kommer inte se. Okej. Okay. Men vad heter den? Tom? Ja. Jag kan du ta kameran? Vi ska bara till Pia. Är det okej? Okay? Kan du göra? Vi ska köpa. Håll bara och prata. Så vi ska jobba. Vad är det? Ja. Men vad fan? Så. Tjena, nu tänkte jag bara spela lite fotboll. Nu tänkte jag köra lite fotboll. Kolla där i bollen. Så flyger den åt helvete. Fan, när kommer den? Ja, men skit. Då ska man köpa en fucking dricka. Ja, men medan ska jag snurra och bulla. Jävlar, vilken jävla penis. Kolla, jag snurrar. Jävlar. Är det kul eller? Fan, hur länge har det varit? Jävlar, 8 minuter. Det är jättekul. Oh, ja, men vad fan stannar på dig? Jäkla mongo. Hej! Ja, stenar. Allt är bra. Bra. Fuck it. Parkour. Ah. Parkour, motherfucker. Jävlar. Här var min förra. Jävlar. Det är fucking kross. Jävlar. Alltså man kan ju bara gå in här. Ta fucking krossen och gå iväg. Ja, men den är ju sönder. Det är inte så smart. Alltså fan. Kolla hur stökigt. Och så ri. What the fuck? Och så Fanta. Okej. Okay. That is my house. Åh, fy fan vad nice. Okej. Okay, ja, jag går in där sen. När kommer den där? Just det, mina cykel. Min cykel. Min fucking cykel. Vem gillar inte Pia? När så. Vem gillar inte Pia? När så. Kommer jag dig? Fan.
Ja, men alltså, människor kan vara så sega som... Nej, jag kan inte missa Olle, för det här är hans telefon. Nej, eller? Vänta, reda på det. Kolla. Vi är här nu. Kolla, ställa på. Och följ mig på Insta. Allt. Snapchat. Pinke med. Pinkly heter han. Han råkar fan hasch. Han råkar hasch. Han råkar hasch. Han råkar fan hasch. Är han en jävla haschtomte? Ha! Gull! 1, 2, 3. Oj, jävlar vad snabbt vi gick. Jaha. Åh, men här kommer. Jag är så himla uttråkad. Ha, för jag har faktiskt gått till 10:25. Ja, men när kommer de? Oj, oj, oj. Man kan ju liksom bara ranka park här inne. Ja. Jag väntar. Kolla, han rök fan hasch. Rök fan hasch. Vilken jävla haschtomte. Alltså. Han rök... Är det en tjej som... Det känns som en gamling som en BMX. Okej. Jävlar, nu kommer från bögarna. Eller inte bög. Kommer de? Nu har de uppe. Får man ringa 112 för det här laget? Kom fan, gör du det? Kommer inte. Jävla bög. Vi ska råka hasch. Vad gör? Men alltså, kan man bara säga till de där ungarna? Smak mig över den och bidrö. Smak mig över dig. Men när kommer de? Smak mig. Fan, jag ska gunga. Smak mig över dig. Åh, vilken fabulous. Uff. Jävlar. Fan, vilken bra gunga. Fan. Vad jävligt hon lår. Smak mig. Smoke me över dig. Ja, smoke me över dig. Alltså, är det tråkigt eller så? Jag vill bara liksom lägga på, för det är så jävla tråkigt.
jag lägger på.